Så när vi får tillbaka den här, de hade bytt någon ventil eller vad det var de hade gjort i den nu. Så vi tar av och sätter upp den eller? Ja. Ja, vi kör på. Vi ska se om vi kan ställa upp den och så trä ner den andra bara när den står och slår som vi gjorde sist. Säger du bara här? Ja, då håller vi på i ett fäste för att kunna lyfta i frånhammen i huset. Och då är det näst sista hålet. Det är bara 23,5 och egentligen så borrar jag ju det med för hand, men jag är lite lat idag. Ja, så kör vi det andra hålet. Ja. Men det andra hålet får ni se sen när det är färdigt. Japp. Så, då fick vi kapat av den biten som var för lång. Så nu ska den vara rätt så symmetrisk. Så nu ska vi bara svetsa på den grejen i mitten så att ja, så vi kan lyfta den. Så då ska vi svetsa dit den. Och jag tror jag svetsar hellre för kraftigt än för klent. Hellre att man får kapa av den. Det blir jobbigt efter i så fall. Yes, då kör vi. Så. Och då ska vi ta oss och sätta dit. Den då? Ja. Så. Gött. Då sitter den på plats och så är det bara till att sätta i en schackel. Hej. Och så lyfta upp och så lyfta i den. Amen. Och så vita så kör igång. Ja. Frågan är om den träffar mitten i botten där eller om det är bara att den står där på nu. Förmodligen står den på botten. Mm. Men det får bli så. Vi får lyfta denna då så den åker ner. Ja. Så hade du möttet så vi kan lossa den igen.
Så du kan ta bort repet och schacken. Ska jag ta bort igen den? Ja. Den kommer att ramla till. Vad skulle det göra? Lägg dem rätt till så. Ja, jag tar bort gummin. Ja, och så... Ska jag vänta lite så tar jag bort gummimatta. Sätt i ett par bultar bara. Ja. Perfekt. Ja, håll i bultarna. Ja, då ska jag ta och så köra ut slaghammen så att vi kan montera den och det där. Så sätta i spettet och allt det där. Så jag tar och kör på. Så då, den ute. Så då är det bara spettet kvar. Så då ska vi se om vi kan få på den här igen och koppla in den och se om det funkar denna gången nu istället då. Så vi kan få testa att göra några hål någon gång. Nu ska vi bara ta av skopan och ställa den på traktorkärran så att Björn är hämtar traktorn. Sträjnen håller på med lite brädor eller reglar. De ska klivas och hyvlas. Så då tar vi och slänger på skopan så att det kommer igång. Ja, då har vi tagit av slangarna och så ska vi ställa upp skopa på traktorkärran. Så vi kör på. Oh.
Ja, den är just nu pigg, ser ut som att den pekar lite uppåt. Ja, det blir lätt att vrida. Vi kör på 3 i det där nu. Mm. Kan du putta eller ska jag? Ja, ja. Ja, kan jag ta bort det. Du får gärna backa. Ja, men jag kan inte backa bort så att den går på där. Ja, perfekt. Det ser nog bra ut. Men bara nöjda. Ja, men jag vet inte om det finns något. Det är ett spår. Det är ett spår där, men det har varit en axel här uppe, va? Ja. Ja, då ska nog det spåret vara uppåt. Ja. Har vi något? Vi sitter bara en sån spännhylsa eller spännstift eller? Ska jag blåsa då? Ja. Så. Då tar vi och fettar med det specialfettet som vi köpte ut av Göteborgs samhällsservice. Det tål tydligen högre värme och sånt. Silverfett. Är det silverfett i den nu? Ja. Ja. Vi kan nog köra på rätt många pumper om. Har jag en känsla av. Jag har ingen aning, men jag tror det. Det är rätt stort där. Kör en 20 i varje nästan. Det är gott att den skär fast där. Tar det eller? Men den verkar det ta slut precis. Så, vi tänkte bara visa. Einar satt i en patron här. Eller om det var Björn. Einar satt i en patron. Aha. Jag tror att många gör fel. Vi själva har gjort fel många gånger också. Men vi har äntligen lärt oss att vi kan ju visa hur man sätter i en patron. Ja, så nu ska vi visa hur det inte ska se ut. Ja, precis. Sen ska det alltså inte se ut. Det är så gött att hålla på med sånt där. Allt vett är kvar, det är ju perfekt. När man tar bort det locket. Kommer den eller? Ja. Perfekt. Fel håll och alltihop. Ja. Vänd på den för att se. Ja, det är kanon. Ja, lägg undan den. Fettpatronen ser ut som är. Ja, nu rev jag börjar och riva av där, för jag trodde att de hade gjort rätt, men man river av den, det är en kant där, så man river av den bara så. Det locket, den här lilla hålet, den här ska sitta kvar. Och på denna sidan så tar man bara bort. Så man skrapar av lite om man har lust. Så. Då ska den in så att den är bakåt. Så. Jag vet inte, den kanske är full med fett i den. Jag kanske inte får plats, jag vet inte. Vi får se. Testa om det går, det är risken att den inte kommer ända in. Det är inte kvar något lätt där inne. Med tanke på hur gammal sprutan är så har ju det funkat liksom många gånger. Börja med händerna långt bak så att du får liksom ett. Jag vet inte, det kan ju vara olika fett. Jag vet inte, du får göra ett litet slagande på den och se när den går in. Jag är lite osäker på när den gör det på den. Det är ju olika sprutor. Men. Testa den bara. Innan du trycker in den och så slår in den bara.
Nej, låt det vara. Då åker den in. Ja, bra, låt det vara så. Vi testar. Vi får se hur det funkar då. Kommer det? Ja, det känns. Jag vet inte om det gick. Kommer det eller? Ja, det kommer. Ja, bra. Perfekt. Att något så enkelt kan vara så svårt för vissa. Man vet hur den är, då är det enkelt. Men om man som Einar som inte vet, precis, så funkar det ju inte. Jag säger inga namn igen. Fast det är Einar som sätter i batonen. Ja, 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 jag vet. För jag är heller inte illa att de här, för jag har inte vetat hur de har funkat. Därför har jag bara hållit mig till de här, för de är enklare. Ja, de är kanon faktiskt. Jag har hållit mig till dessa. Precis. Spruta istället. Tydligen så hade du satt i fel, eller fettpatronet fel håll, enligt Björn här. Ja, du säger det? Precis. Och det var jag som hade glömt det förra locket i också, så att det inte kunde komma ut något fett. Fast det var inte jag som hade satt i det förra, för den satt i när vi fick denna. Ja, men vem var det som satt i den innan det då? För någon måste ju satt i den. De trollar sig inte fram från ingenstans, de där fettpatronerna. Eller ber man till fettguden och så händer precis. Det bara. Ja, vi får ju ut det här. Mm. Funkar det nu så kommer Björn alltid vilja ha den sprutan. Det är så gött när man ser andra när de pumpar så, och så helt plötsligt så går det bara lätt. Och så frågar man, tar det någonting? Ja, det tror jag liksom. Ja, okej. Okay. Man måste liksom känna att det tar. Men det måste väl vara så att det blir en ände med sin här konservöppnare som man öppnar sist, eller hur? Ja, jag ska visa det sen. Jag tror att det ska bli något slags vakuum där. Jag undrar om du behöver göra så. Ja, men det känns som att det inte händer någonting. Händer ingenting? Det känns som att det är för lätt. Testa den kanske. Eftersom att det bara tar. Tar du fulla tag, inte halva? Ja, det tar ändå bara här. Ja, men tar du då. För det är bara där det tar. Kommer du? Ja, det såg ut så, för det kommer lite utanför. Ja. Så, då ska vi se om vi kan få på de här slangarna. Så är vi tillbaka på ruta 1 igen, eller vad säger du igen? Ja. Som vi var för ett tag sedan. Så vi kör på lite snabbspolning bara. Japp. Så då, nu är slangarna på igen. Så vi får göra ett försök och se om den funkar nu då. Ja. Jag har ingen lust att ta bort den en gång. Jag krokar av den rätt i skrotbringen annars. Med slangarna på. Eller vad tycker du? Men så länge du inte lägger med H10 så. Nej. Så, nu är allt färdigt igen. Så nu är vi på samma som vi var för ett tag sedan. Ja. Innan vi fick ta av allt igen och dela den. Och det känns som att det var typ ett halvår sedan vi var färdiga och tvungna att ta isär den. Precis. Det jag är mest orolig för, det är faktiskt returslangarna om de håller, men vi får se. Det märker vi väl. Ja, eller något annat. Vi får se vad som blir nästa problem här. Eller om det bara kommer att funka för en gångs skull. Vad har du att säga om det, Björn? Ja, jag får hålla tummen här på att vi har tur. Ja. Men om jag känner oss rätt så kommer vi nog inte ha tur. Men man kan alltid hålla tummarna och stortårna och allt man precis kan hålla, för att det kommer hålla. Det är sån den här dumpersen, så som den ser ut då. Och så nummerskylten, det är kry. Att han är liksom, han är, ja, precis som att man är kry då. Så att man ger liksom inte upp. Fast det är liksom punktering och stora hål i.
fast det är ett stort hål i hela däcket här. Och då är det stort hål? Precis. Ja, så är han ändå kry. Så att det är så vi får se det. Eller hur? Ja, det är ju inte en Volvo B, men om man slänger i ett batteri så kommer den ju starta. Ja, så är det ju. Jo, den funkar ju. För Volvo BM är det som åker man. De startar alltid. Ja. Är det någon som eventuellt har några gamla sletna 20,5 R25? Ja, kanske inte är för dyra, för det används ju så himla sällan det här. Nu används det inte alls, men vi ska byta lite luftslangar och grejer på den. Ja, så om någon har däck eller känner någon som har billiga, bra, billiga bra däck. Brukar inte hänga ihop riktigt. Men de behöver inte vara spillans nya väl? Kanske kan sätta kedjor på runt om i däcken. Som larvan där. Det hade varit säkert. Ja, men om någon har begagnade bra däck liggandes. Ja. Som inte kostar lika mycket som nya. Ja. Så är vi intressanta. Ja. Ja, ja, det var bara en sidogrej. Att vi får leva på hoppet och vara krya nu med den här. Så vi startar och kör på. Vi gör en test. Så, nu ska nog den här serien vara färdig med hydralhammarprojektet. Så, ja. Vad har ni att säga om det? Ja, vad har du att säga om det? Ja. Jag tänkte det är ni som är framför kameran. Ja, jo. Ja, för att du är för feg. Väldigt, jo, ja. Du har väldigt mycket att tycka till om du kameran inte är på. Så. Precis. Jo, det blir bra. Ja. Den, alltså det har inte med själva grejen att göra, men himla läcker blå färg på ja. Det fästet. Precis. Och det är väl det jag är minst nöjd med är ju fästet som är innan svetsat. Ja. Vi ska filma lite närmare inifrån svetsarna inne i det där. Du, jag sa det till Björn, jag sa nog det till kameran också. Ja. Att de där svetsarna tar med mig till graven. Precis. Ja, det är riktigt. Och de på utsidan, de som ser bra ut, de ska, är ju ingenting att ha. Och de på insidan är ju ännu värre. Ja. Nu är detta färdigt i alla fall, så nu får vi se om vi kan få användning av den till våra solceller. Så ja, ni får ha det och tack för att ni tittat. Men om ni gillar det ni ser eller har sett, så får ni gärna trycka på prenumerera-knappen.
och även ringklockan och så, så att ni får alla notiser när vi lägger upp. Även om vi lägger, för vi lägger upp då varje fredag. Sen kanske det kommer någon vid en liten kortis någon gång ibland. Och så får ni gärna trycka på gilla videon så att vi verkligen ser att ni gillar videon. Och så om ni vill så får ni gärna kommentera här också. Och det så kan vi se om vad ni gillar och inte gillar och så allt det där, så kan vi ju, för man kan ju alltid förbättra sig och om man gör något fel och det så, men ofta så vet vi ju när vi gör fel, men ifall om ja, det lär vi märka. När jag använde den öppna ringnyckeln eller sidan på ringnyckeln istället. Ja, precis. Visst, ingen av oss tänkte väl när vi gjorde det, men vi skulle bara se, visa hur man inte gör. Mm, det är bra, Björn. För om man kan använda häng så ska man alltid använda hängan. Ja, det är bra. För annars så kan man ju virka, det är som Claes ungefär. Det är det ungefär. Ja. Men som sagt, ni får ha det, så ha det, hej. Ja, hej.